nu lägger av det väg. Nu har det namn. Det är så just det skall nu ut. Nu färdar vi ut här av Surya-bankanen och Sandja-bankanen. Leit här natt och kanske fyra vart morgon. Och hvis vi suttjar här så prövar vi. En av årsøkene til vi her Esterjord Sandja-bankanen at hiten og i sjånen at det avgjørende for hver og i makreleren ferast. Og sambart heimon satellitt iveliten og i skiparen over hukt etter, så hiten bæg av iverflatene og nirre og i sjånen rymelige ratter til at makreler kan fåast her alene. Vi sjåen här prickar i västan, vi får vita om det är så här. Det är ju inte något mångt för sig, det var bara lov. Så. Vi får pröva att checka det. Så om man har lagt så får vi veta om att det är avvärst. Vi här så extra av Sandjabanken här. Götnes är här på ett västernblocken här, så då. Och att det blå här till Götnes vid vi här. Ja, vi får pröva en luft så. Så får det så. Så är det när han börjar fitna. Han börjar fitna om hesa tojna och det sker nog så knappliga. Ta jag fitnar. Så vi kör oss stort av för att veta om man är en fitnar här eller ett land. Så gör det också mening om det. Makrelen begynner att gå ut i sent februar och han går ut i mars och april och han går ut i maj månad så det är långt 2 år skoj. Så är rockar vi att makrellan tar i ögon stov. Sommar kommer långt vi har fita så sommar kanske lite mer gå ut att tar det räcker rockar vi. Men hetta vi att man ökekvoten när man lekt och man för TAC och man ska ha mer och mer kvad helt om det. Nej, det har haft en politisk avgörelse att det kvart det sker men vi då är att lustan är att fiskfröen och kvart år sedan. Det är akkurat byggt av störst havlandsöknarskip tror vi trycker på att och så mot arbeta för att man driver fiskeri så att det bor dikt. Men hemmen är alltid till rätta vid avsätta och någon ordentlig kvot. Tar inte komma till en enighet om hur vi har drivat. Ta förhandlingarna kom på plats nu in åren som vi har drivit. För det hade då utgång av fisk och skaskoncheckar. Och tar vi inte få att jag så jag då få en högre kvot. Outjust. Du är inte bara för att det låter vid något. Nej, det är alltid slätt. Nej. Det är inte människor. Men vi välnar det och vi insätter rätt och vi hoppas att det blir vi kommer till att vi fiskar borrar dikt. För hala. Vi hala det 500 meter ute.
Det var positivt i Rachels. Vi vantar ikke at det var sånn ekvar makreller i. Det var 55 kubikk til halvannan timme. Det tar så inte slett ikke galner ut. Lykke med 300 og 500. Her matar jeg 5%. Og det er det viktigaste akkurat nu. At han blir sin fighter. Og til vi snabba ratten og ner. Korda ner og så. I rockmet ligger om 11%. 8,2. Vi har 20 fiskar og så råknar vi 1% ut. 12,6. 12,6. Dividerar vi 20. 20. Ja, 20%. 20%. Vi har blev 20, jag kan säga vet du det. Det var ett tal som jag hörde att hör som tar emot makrellen och gärna vill han kom 20% av dem över så. Jag sa han plöde ut att börja så säger onkel det att han fittnar 8% av vikarna. Så det kan bara gå fel. En vecka sedan var ute, ta vart på tjej, eller tjej 8. Det har helt vi var för lågt, så för den att ni bor jag när det är. Så nu är vi där här och nu lägger jag det väg. Jesus lät och bär och Bedi tuna varvørslu, bedi tøvan kom, bedi å være tja, øtterdan kære røyma, og Jesus navnet. Amen. Og han værar med Du stendur og teker på sjur her ved en kurv alla tøyna. Hvor gjørs det? Det är simpelthen det som vi kunde köra kurvorna ner till makrellen och man till mannen som sände i väktarrummen. Man kan få några prövar av makrellen. Om stikker oljan ner, så kan du sitta lilla prickar som bevegar sig. Det är ju här. Det är tjaurätt. Det är det som fiskaren svimmer runt och röjnar att äta. Makreller, han får inte äta ögonen och ögonen. Han svimmer vid kjaften och nappen. Akkurat med kväller, för vi fotlar för kötten och käkven och sylar rejält. Så är det. Det kan man också äta i röj. Detta är mägen. Och om sommar är den ofta en sprönfotler, ständigt till brästan. Akkurat nu är det lite äta i. Men äka er. Detta är rejäten. Norratlandshav är smäckfullt av rejäten och överflaten i sommar. Det samma rejäten och i august-september så får det ner en 500 meter och simpelthen hibernerar om vätren. Ligger pura still, kommer upp att i april-maj. Så att korsen kommer upp och så formerar det sig genom sommar. Det är som allt samlas några över följer och äter om sommaren. Och blir fort och störst. Så jag hade vid förgar att vi tar en stora part av kvoten. Men kvaliteten ofta är vanlig till fisken är blöter. Så i förskan och inte långa sol det kommer bättre över kvaliteten ofta vara fisk. Och då långa normer kommer så är det ofta ett annat slag av ät i fisken. Luktar mer och så här och kvaliteten är ofta problem med kvaliteten och där man kommer långa norrut. Så heter vi verkligen avvärst. Men tjejbarn för att säga att han är för räk för att säga. Men tar de bara täcka det så måste de bräcka på armar och så sälja det. Orsøken til at man fyller upp i ett skip först är Det är kanske mest man förväntar inte att det blir så gott fiskar i början.
det har inte alltid varit så gott fiskar i juni och juli. Och att man kräver affärer att det blir en ekvet så må man rymma kött av fälten. Så ska man gärna bara fiska i dag och så kommer in i land. Tog för man ett chip så det bara ett chip som för in. Ja, vi får prova på att jag vet om vi inte kunna få det att fungera gott på ett annat. Det nog månad över 14 juni, klockan om 11. Vi litja ester av Sandiabankanon här ombord av Finnefrøya. Vi har lei 600 tons av makrel i tanken och bara nu gör vi klart till att pumpa senaste tåget från Trønda i Göte. Det så leis att vi ombord av Finnefrøya har haft 3 tåg och vi har pumpa 2 tåg från Götenes ombord av Finnefrøya och nu pumpar vi till nästa tåg från Trønda i Göte eisen ombord av Finnefrøya och så vi silt in av Tvørøyre och vi väntar att ha vi liva pumpa om man har löte så 800 tons ombord här av Finnefrøya. Det är alltid stort lyft där vi är ute på den här fälten och så att fiskmakrellerna kommer ombord. Så vet man att makrellar är i början. Ja, jag ska inte sklia om det. Det är alltid inte. Men det var det väl. Det är nästan pengar som lockar kanske. Nej, jag har alltid det bara att man är borster som man borstar och så när man kommer hem så är man fri och tatt man öliga väl när man är fri till man är hemma. Det är alltid ett öliga viktigt ting att man är. Ja, vi har 12 tankar. Så fyller vi så snäcka fisk och så resten checkar. Så blir det kallt. Det checkar kallt och så fisken samtidigt kallt. Ja, nu får vi landa den första makrelturen i år. Inte så. Nej, vi är väl nog det vet jag. Vi får ut leja kväll till midnatt. Kottafrön. Och nu har vi månad eftermiddag. Så det är helt annan dag nu. Har vi så vi förra stället faktiskt. Så det är halt inte galt. Att det kvart 800 tons här allai och i lasten kvart är det gott det så då innan. Ja, det var ju det släkt några rockfiskar och men det man vill sagt att det har smala fiskar men jag hade det bara gott. Och att vi kom så kött och i brukbara nökta fisk. Nej, det här är inte galet. Och så får jag vända åter till det här vi har våra egna kvoter som vi själva har avsett och nu är 130 000 tons. Helt du den näkar möjlighet är att klara fiska allt? Ja, så ja, det är också nu vi har klara fiska. Det visste ju det har valt att skulle fisken för att uppföra sig här. If you're uppförde han så eller snetiga så alltid att han blir så eller tulja veck. Det har alltid vecka augusti 28 augusti. Ta vart det faktiskt liot. Ankrar har vi fiskat luckat i oktober månad. Men uppför han så normalt fisken så räknar vi vi kommer att bli längt här och nu. Men heter vi har fisk och på i Finnefrøya och i det och till myndläggan nu kör det väl nog vi. Nej, det är väl akkurat fjärs på morgonen men det är vanligt att det är för att laga sig och att det skilja hur vi haltar det hur man öra druva det och nej, det är vanligt att det är ordnas det vad det bita prata om vi får vita prata om hur vi ska druva vi ska roi och kvar vi får lov till och så här då så inrättar vi dock netto i. Vad finns live på ombord? Är det bara en? Ja. Oj, vi pratar då igen när vi ska gå. Får jag inte det live på ombord? Vad kan du visst för landet? Efter verande lagava
Så så skal han ha løyve for oss til å gjøre det. Og han har ikke finnet noe løyve for oss. Tog valgte vi da senda brev tror här att kan finna fria. Kan man säga ut från att tog någon sjönvinkel här finna fria så får bråte sig eller vad så? Ja, så han har gått inte helt till lågavna. Jag tror jag inte har sagt och om live jag kunde ta med det fiske. Och jag ganska man kan säga att tar man börjar det så snart tar samarbete om att fiska. Det var det ju så. Och man kan ska vara för ett la fyra dagar tar man först det att man inte kan ha ordentligt vad det innebär. Ja, nu så makrelren kommen in av visk här värn pelagic. Det väl första makrelren i sommarsäsongen. Ja, det första laston och akkurat börjar så skulle få gång ta viskatter det är stilt till där månader så det är en erbjudande till show. Ombord blev sagt att 5% så utlav vara gott och att fiskaren var rymliga gåvor. Vad så det här? Jag hade går rymliga samtal tullen så tar har fyrlagt. Men och hej kanske helt att säga att det är det allmän. Om det börjar, man får gång ta det något som ska fiskas. Ja, det är 130 000 ton som skulle fiskas till forskningsprojekt. Tror du på det? Ja, det må jag göra. Jag må trycka på det och må trycka på det på nästa det. Men det är en erbjudande. Det är ju 27. Och vi hade sist makrellandning 7 september i fjör. Det ser som att nu har man 45 stigar från nu av till det avgör det så till tror slow risker och det ska arbetas nog för tardianar. Därför på en dag utav 45 stigar. 500-600 ton som det är ju skulle lantas. Men det var en bakterier, det var en del vi onkofisk så det var för att bli knappt.